Nå kommer fortsettingen her. Her kan vi si på en anker, så jeg kan skremme her. Wow! Hvorfor, forlåt? Ok, jeg... Jaha, vi sitter ned her i bänken. Ska vi se runt omkring här? Här var det lite mysigt här. Nej, jag gör inte. Nu ska jag se hur det ser ut. Jag ska inte filma här på folk. Här var bara några ankor. Jag försöker så jag kan. Men det går jätteförsiktigt. Vi sitter. Så kan de komma fram ända till kameran. Jag kan filma dem jättenära. De brukar få mat av folk här. Ska jag gå smyga? Är det här ankor eller fåglar? Ankor. Jaha. Eller änder. Änder. Jaha. Vad är det här för slags anka som är där? Ett ankehuvud. Så ser ut så. Och de... Okej. Och så såna där slags ankor, sånt här. Änder. En sån and. Okej. Jag ser man att de går där. Där kan man se änderna. Ska vara en and som står i vattnet här. Det ser ut så här. Och en sånt här slags and med sånt här färger. Att de bruna, ja, är flickor och de... De buna, de här, de är flickor. De, de här är pojkar, de här är flickor. Hello girl! Jag lär mig engelska i skolan i alla fall. Nu ska jag bara kolla. Kan vi inte röra på oss också, mamma? Vi kan röra på oss. Ja, gå vidare och kolla. Det var den lilla sjön med utan vatten där. Så, går vi. Goodbye, ants. Eller vad det var. Om man ser på engelska med dem. Kan du hoppa en sång till en lång topp? Sånt där långt upp om vi är här. Som huvudet. Det kan vi inte. Okej. Okay. En anka sör sig här. En ande. Ande med sin flicka och det här en pojke. Men vad gör de? De gör så här med huvudet. Nu försvinner. De gör så med huvudet. Hoho. Han hör det med sina öron, ser det. Hör för att kunna höra och veta vad det är. Kanske har lagt ägg någonstans nu. Så de gör sådär med huvudet så. Vad sa du? Gör också som huvudet. Kan vila sig när de är huvudet. Jaha, då förstår jag. Och där igen gör sådär. Som vila sig. Jag tycker att det ser roligt ut när de gör så här med huvudet så. Vet du vad de kan göra när de sover då? Vad, hur då? De kan lägga huvudet under vingen så här. Jaha. Och så vilar de sig så. Då vet jag det. Och så här står det. Och så här en sån där. Okej, okay, jag vet. Då förstår jag. Jag behöver inte bättre. Jag kan visa runt omkring bara. Så att man ser det. En slags sötterpann. Man kan gå runt hela sjön här. Ja, det är en sån här slags sjö här. Så jag kan filma ut. Runt omkring här. Och här är en fågelbo. En fågelholk är det som någon har satt upp. En fågelbok. Fågelholk. Ja, fågelholk. Okej. Okay. Där står det till skylt åt där i södra toppen där. Och nu går närmare här. Precis i den skylten och bänkarna där. Och så sånt här slags träd. En fågelholk där borta om vi går närmare. Sist vid den trädet där. Här stod det till södra toppen där. Men nu går vi den vägen. Så vi går runt sjön. Där står det. Till södra toppen. Sånt här siffror samma igen tror jag. En bänk. Fågelhåket och där. Det ser ut som man ser. Där. Man ser bättre i datan.
Och så en liten pinne som var där. Så stackars träd. Och så var en bänk och en sånt så man kan sitta och vila sig någonting som på marken. Och sånt här. Det är så här. Aj! Så goja det var! Vad står det? Vad sa du? Jaha, det är en grillplats sådär med något där sånt. Det är eld där, var försiktigt. Aj! Jag skojar. Ja, vi kan gå hit och grilla någon gång. Och så här får vi se. Någon som har tappat en handske där. Så ska vi se vad vi har här. Några berg och sånt. Konstigt slags grej där på trädet. Vad är det här? Ja, det börjar bli vår här. Så. Så ska vi se att du... Det var nära hundbajset som var där. Jag skulle nästan trampa på det. Men det var ju tur att du sa till mig. Att det var framför mig hundbajset. Så här har vi någon stackars träd som är trasigt där. Skoja, se det bara. Det är träd. Någon kan inte leva. Så... Nu började bli dags. Ja, jag lurar dig. Men nu kommer nästa del här. Hej då. Nästa del. Vi sjön här. Väntar vi en stund med.